Vi ska börja med längd. Och skala, ska vi titta. Okay. Eh, vi definierar linje. Här är definitionen på en linje. Det betyder att vi har en linje. Så. Alltså det finns, det finns ingen början, det finns ingen slutet, då heter den linje. Alla fattar.

Två linjer som är jämte varandra, de kommer inte ihop. Så parallella, parallella linjer heter den. Okej, okay. stråle. En stråle har en början men har ingen slutet. En stråle har början men ingen slutet. Och sen den som vi använder ofta heter sträcka. En sträcka har en början och har en, ett slut. Okej, här är början och har ett slut. Då heter det en sträcka. Så sträckan mellan understop och Gnosjö till exempel, då pratar vi två punkter där. Understop och Genosjö. Inga problem hittills. Nej. Okay. Ja. Ni som har i svenska, har ni allihopa i svenska just nu? Okej, okay. vad betyder prefix om ni hör ordet prefix? Vad betyder det? Okay. Ett prefix är... Nej, en prefix, inte ett prefix. En prefix är någonting som ni sätter in till ett ord så att den ändrar betydelse. Till exempel, dugglig, det är ett ord va? Ja, då säger man oduglig. Det här O som ni har satt in före ordet, det heter inte ord, det de här uh, prefixet, är ju den O som ni har satt in i före-ordet. Ja, det är den som är prefix, inte ett ord, men någonting som ni sätter in så att orden, ordets betydelse, betydelse ändras. Okay? Till exempel lycklig, olycklig. Okay? Till exempel bra... Eh, nej, inte, fel den där. nu. Eh, ja, men det finns ju, på, uh, på engelska till exempel, possible, impossible. Det finns ju sådana massor på engelska som man kan sätta in. Då heter det en prefix. Men det, det finns också prefix i matematik som vi kommer att använda. Den heter för, Till exempel vi har en enheter förlängd. Så enheter för längd, den som vi använder i Sverige är att vi har bara meter som standard. Det är vår standard, så kanske även i andra länder, naturligtvis som, som Filippinerna och andra länder, så använder också vi också den här meter. Den här som vår standard, men man kan sätta in prefix, heter det. så här är det eh, meter. Man kan sätta in prefix så ändrar det betydelse. Det är prefix som den här d, decimeter. Fattar ni? Så det här dec är en prefix. Deci betyder en tiondel. Okay? Så en tiondel av en meter är decimeter. Och sen kommer den andra centimeter. Och centi betyder en hundradel. Okay? Och sen den sista vi har milli. Milli. Och Det är ett tusendel. Och vi har här kilometer och kilo betyder, nej inte kilo, kilo betyder tusen. Tusen. Okay. Så Varje gång ni hör decimeter, aha den är kort, hör ni millimeter ännu kortare, därför att de är tusendel. Fattar ni? Mm. Hittills. Okej, okay. så har vi mil också faktiskt i Sverige, vi använder även mil. Okay. Nej, varför har jag skrivit där nu? Mil hur, hur funkar det? Så, till exempel om jag skulle omvandla från meter till decimeter så multiplicerar jag med hundra. Men om jag ska omvandla från decimeter till meter så dividerar jag med tio, inte hundra, förlåt, det var tio. Alla fattar hittills? Ja. Omvandlar man från meter eller går man till vänster, som är till vänster så dividerar man hela tiden. Dividerar med tusen och sen dividerar man med tio. Den här. Därför att en mil är tio. Och här är det tio igen. Och är det här med tio igen. Så, men om vi går till höger istället, så vi multiplicerar istället. Multiplicera med 10 Multiplicera med 10. Tusen här är det, med, med tusen där. Och sen här resten är det ju 10. Okej? Okay. Så till exempel, jag har två decimeter. Jag vill göra den till millimeter. Okej, okay, så so decimeter, jag är i decimeter just nu. Jag ska till millimeter. Är det med? Vad ska man göra då? Na no, inte riktigt. 200, jättebra därför att vi har 2 multiplicerat med, tio multiplicerat med. Tio. Vi har två tior där. Är ni med? Då är det 200 Millimeter Men till exempel jag har eh, 50 centimeter och jag vill göra den till eh, meter. då Så jag har, jag har från centimeter, jag ska till Meter. Vad ska vi göra då? Med 100 menar du va? Ja, vi har 10 och 10 det är 100. Så vi måste dividera med 100. Så här är det 50 dividerat med 100. Vi flyttar tecken två gånger. Det är ju 0, Okej, okay. alla fattar den. nu? Vad bra. Okej, okay. det nästa är ju skala. Vi ska gå igenom. Det heter ju skala. Den heter ett punkt, punkt, någonting. Jag säger X då. Den här är bilden hela tiden. Det här är verkligheten. Så det kan exempel på den här, ser ut så här. Ett punkt, punkt, hundra. Där är bilden, där här är verkligheten. Vad betyder den? Om det här är centimeter, en centimeter på bilden, är hundra centimeter i verkligheten. Fattar ni? Det betyder att verkligheten är jättestor, men bilden är jätteliten så har man förminskat den. Okay. Men om det ser ut så här, x.1, alltså det ser ut så här, 30.1. Alltså bilden är mycket större än verkligheten. Okay. Till exempel insekter, de är små i verkligheten, men man kan göra dem jättestora. Så man kan Förstorad. För minskad heter den. Ja. Förstorad istället. Man kan förstora dem. Okej, okay. så om jag säger så här. Eh, det här är min bild. Och här är min verklighet. Och jag säger att min skala är ett punkt punkt 20, och det här är 3 cm. Hur lång är den här? Mm. Det betyder, min skala betyder att 1 cm på bilden motsvarar 20 cm i verkligheten. Så om jag har 3 cm på bilden, hur lång är den i verkligheten? 60 cm. hur gör man då? Då tar man 1 gånger 3 är ju 3, och sen vi har 20 gånger 3 då har vi 60. Så är det 60 cm. Alla fattar? Vad bra. Okay. Nu tittar vi på, jag har bilden här, och jag har verkligheten. Här är min bild. Det är ju eh, 15, säger jag, och här har jag 3 cm fortfarande. Och min fråga är, hur, vad är min skala? Okay, vad är min skala? Det betyder att skala är hela tiden bilden och verkligheten. Okay. Så Vi måste ha bilden och vi måste ha verkligheten. Hänger ni med? Ja, och bilden är ju 15 och verkligheten är 3. Är ni med? Det betyder att vi har förstorad verkligheten. Det kan vara en migga eller någonting liten, men vi har förstorat den så blev det större på bilden. Så till exempel nu, det betyder att det är förstorat, så vi måste ha ett tal här och ett, det är den som vi ska använda. Den här är jätteviktigt att ni måste tänka hela tiden. Okay. Så det måste vara ettan här. Vad skulle stå här då? Ser ni att den trean blev ett, vad gjorde vi? Det ska vara fem här, därför att vi har dividerat den här med tre. Så tre dividerat med tre blev ett. Dividerat med tre är ju Okay. Så varje, varje centimeter i verkligheten det är 5 cm på bilden. Så om den här är 3 cm och det är 5 cm där. Det betyder att det är 15. Okej. Okay. Tror ni att det är någonting som ni kan bygga vidare. Den här. So po tis ay po monday so har vi mga frogor. Eller hur? So i den här uh, i, i eran book då, den här som ni ska ladda ladda ner. Det här säger jag at det är som ni ska titta er jo sidan sidan 102 Till 110 Uppgifter 1-39. till Det är de som ni ska titta på för nästa vecka, så att vi kan, i helgen, så att vi kan ha